Tillkalla någonting som då är, som bara måste rycka in för att livet är så. Mm. Nej, men Gud är ju liksom, det är vad du och jag gör det till. Alltså, det är ju regler, det är precis som ett samhälle. Att man gör upp regler för hur ska det här samhället fungera för att vi ska må bra. Det är religion liksom. Så är det. På det fyrastjärniga hotellbadrummet, Vätternstrand i bibelbältet, det skoningslösa lysrörsljuset, kom beslutet om slutet för dig och mig. Det smakar plast, rök och sprit i din mun. När du pratar verkar du jättedum och är alldeles för ung. Men det får duka i natt, för båda vet att det här betyder ingenting. Kicken, var är den? Kicken, var tog den vägen? Hela livet var ett disco. I want.